Otro barco, creo que ese va a caber también, el otro. ¿Sí? Atrás. Parece que están haciéndole lugar al otro también. No. Ese es el que va arriba a Estocolmo. Tres o cuatro días de viaje. Eso es bonito, sí. Nunca lo he hecho. Qué hermoso barco este. Laura. Men i Marstrand, i lördags på Marstrand var det ju tufft alltså. Det låg ju solen på. Det är bara det jag vet att jag kommer att se på mig. Thank you.
Gracias.
Flippa loss den! Kolla på utsidan! Skugga när det finns sol.
Jag står i hennes skugga. Han var väldigt skön, så blåser det lite också. Det är mycket bra här. Ja, men det var 1800-tal och 1800-tal.